klockan 5 och någonting. Jag vet inte exakt för jag var rejält suddig i ögonen. Vaknade jag och så gick jag på toa för att pinka. Kollade på klockan. Tänkte vad fasen. Fotbollsmatchen håller ju på. Jag måste liksom slå på tvn och kolla vad som har hänt där. Slå på tvn. Det står 2-1 till Sverige. Och Sverige har ett anfall mot Tunisien. Ett jäkla spel från Sveriges sida. Jag tänker vad är det som händer? Och så precis när jag satt mig så blir det 3-1. Och jag liksom, vad är det frågan om? Och jag bara kände hur folk skrek runt omkring oss. Och sen så blir det 4-1. Herregud. Men vad spännande detta kommer bli. Vilken tid vi har framför oss nu. Fotbolls-VM. Och Sverige vinner första matchen med 5-1. Det är ju helt sjukt. Helt fantastiskt. Jag tänkte igår, ska jag gå upp klockan 4 och kolla på den här fotbollsmatchen? Nej, det orkar jag inte. Och så lite förutfattade meningar när det gäller svenska landslaget. Så kände jag, nej det kommer inte funka. Det kommer inte bli bra, tänkte jag. Men så tänkte jag säga, vaknar jag, då ska jag kolla. Så när jag vaknade så var det i 52 eller 54 minuten. Och det var ju tur att jag gick och satt mig framför tv. Ja, här är blött och regnigt. Just nu är det faktiskt uppehåll. Så jag tänkte jag ska gå ut och kolla lite. För jag har inte varit ute speciellt mycket. Och våra grönsaker där uppe, de växer så in i helsike. Vilket är kul. Vi käkar sallad till allting. Eller jag käkar sallad till fast med allting jag äter. Och det är roligt. Och blommorna frodas och gräset frodas. Allting frodas. Speciellt nu när det regnar. Och om ett par dagar ska det bli varmt som fasen. Jag håller på att plocka fram en grej som jag tänkte jag skulle visa er. Eller först kanske jag ska säga välkommen till dagens tisdagstankar. Ibland undrar jag om det spelar någon roll hur stor husbilen är. För jag tycker, fasen, man plockar på sig grejer och så har man liksom ingenstans att förvara det. Vissa grejer kanske man kan ha i lastutrymmet såklart, men och så vill man inte springa ut och behöva hämta det för att man ska ha det i köket. Utan då vill man ju ha grejerna inne i husbilen. Och en grej som vi har velat ha länge, men vi har inte skaffat det förrän nu. Det är en induktionshäll. Och nu har vi fått tag på en sån. Och den är ju stor. De är inte små induktionshällarna. Det varierar säkert lite grann. Men den här tycker jag är ganska stor. Jag tänkte, vad fasen ska vi ha den när vi inte använder den? Och så börjar jag flukta lite här uppe och fundera. Vad fasen ska jag göra för att kunna stuva undan den. Så att den inte tar någon plats och är skrymmande. Och då fick jag tag på några fästen. Som jag har satt inne i garderoben här. Eller det är egentligen tre stycken plåtfästen så här som jag hittade på Amazon. Och jag kan inte säga att det är nog inte det bästa sättet kanske, men man kan hålla på och leta hur länge som helst innan man blir nöjd. Så jag tog det som kändes bra och så beställde jag det och så hoppades jag på att det skulle funka. Och det funkar. Vi har inte använt det så mycket ännu, men jag tycker det funkar bra. Jag ska ta fram induktionshällen så ni får se den. Och jag vet att det är en del som har ställt frågor till oss. För jag har visat den här induktionshällen lite grann på Instagram och på, kanske jag gjorde det på tisdagstankar sist, jag vet inte. Men jag har visat lite grann av den. Och nu har vi varit ute och åkt i några dagar. Så vi har hunnit att prova den här. Och jag tycker den funkar. Den funkar skitbra. Det är inga konstigheter alls. Och den är lätt att använda. Alltså de här knapparna är inte svårt att använda heller. Den här induktionshällen har vi köpt på Elgiganten tror jag det var. Så det är ingenting jag har på någon Amazon-sida tyvärr. Men den funkar bra och inga konstigheter. Sen har vi fått frågan, väsnas den? Ja, den väsnas. Men det tror jag alla induktionshällar gör. För att det sitter en fläkt här bak på induktionshällen. Här sitter en fläkt. Och det måste finnas en fläkt på en induktionshäll. För den blir jättevarm. Och den måste ta bort värmen någonstans. Och det gör den under till här. Och då låter fläkten. Och det tror jag alla induktionshällar gör. Jag tror att det finns någon som inte låter. Den induktionshällen vi har i köket i huset. Den låter ju också. Så att är man väldigt känslig för att det låter. Då kanske man inte ska ha en induktionshäll. Men jag ska visa lite hur fästet ser ut. Så ni får se hur jag har gjort i våran garderob här. Här är 3 stycken små plåtbyglar. Som jag köpte på Amazon.
Jag vet inte riktigt vad de var tänkt till egentligen. Och jag gjorde så, jag satte 2 stycken sådana byglar här i botten och så en här uppe. Det är lite provisoriskt fortfarande. Jag har satt på lite skumgummi på i botten här och på sidorna, eller på den kanten som är här. Där har jag satt skumgummi så att det inte ska skrapa och så att det inte ska skava emot de här fästena då. Och sen så skjuter man in induktionshällen här vid de fästena. Och så lägger man kabeln runt, så kan man lägga den. Så ligger den så. Och så sitter induktionshällen på väggen där. Och jag måste säga, jag tycker det funkar ganska bra faktiskt. Den är där och det är liksom enkelt att sätta dit den och det är lätt att ta den därifrån. Så det kan vara ett tips för någon. Där har den hamnat. Ja. Airfryern har hamnat där nere i garderoben. Det är det bästa stället vi har hittat hittills. Det är lite tråkigt. Men kom gärna med ett tips. Induktionshällen tycker jag passar jäkligt bra där vi har våran spis. Ni som följer oss har ju sett att vi har en skärbräda som är upphöjd på speciella fötter som vi också har skaffat på Amazon för att få den att sticka ovanför spisen. Och så använder vi den skärbrädan som en avlastningsyta så att säga. Och faktum är att induktionshällen funkar perfekt där. Och sen så finns det ju ström antingen här borta vid kaffemaskinen. Där har vi ju idag 3 stycken 230 volts uttag. Men så har vi ju ett här borta vid entrén. Här nere sitter det 230 volts uttag också. Så där kopplar vi in strömmen till induktionshällen när vi använder den, så slipper vi dra den över här så att säga. Så att det är helt perfekt. Det är jäkligt bra alltså. Jag vet inte om det är standard på de här bilarna att det sitter ett 230 volts uttag här. På våran bil har det hamnat ett uttag där och det funkar skitbra. En annan grej som Carola hade hemma som låg i förpackning. Men när jag såg den så tänkte jag, den är ju jäkligt check alltså. Det är ett sånt här litet galler för diskhon. Alltså ett 90-graders galler. Jag tänkte den måste jag ta med i husbilen och testa. Och det har vi gjort när vi har varit ute och åkt nu i helgen, så har vi testat den här. Det här gallret är perfekt när du har druckit kaffe eller kanske ätit frukost och du inte har speciellt mycket att diska. Så istället för att ta fram ett stort diskställ, vi har ju en sån här också som vi lägger uppe på diskbänken där vi kan lägga ner all möjlig bröte på. Och så rinner vattnet ner i diskhon. Men den brukar vi använda när vi har mer disk. Och den här funkar perfekt till några koppar och kanske någon djup tallrik eller så. Alltså jättecheck grej. Den här finns faktiskt på vår Amazon-sida också. Så att ni kan gå in och kolla där. Och det här är sån här riktigt mjukt silikongummi. Den ligger väldigt bra där faktiskt. Kan man ställa upp lite grejer där när man har diskat det. Till alla er coffee lovers där ute som gillar att göra kaffe, kanske mala kaffet själv och göra espresso-kaffe och så vidare. Den här kaffemaskinen som vi har här, den är ju vi väldigt nöjda med. Jag har pratat om den tidigare i en episod, så vi behöver inte prata mer om den idag. Men jag tycker det är roligt med kaffe. Jag gillar ju att dricka kaffe och jag tycker det är roligt med kaffe. Så jag har beställt en grej nu. Jag hade ju en elektrisk kvarn som jag malde bönor i tidigare. Och den kvarnen var inte speciellt bra. Den var egentligen tänkt till sallad och allt möjligt sånt där liksom. Ingen specifik kaffekvarn. Så jag har skaffat en manuell kaffekvarn som ser ut så här. Och den har jag provat lite grann nu, den här kaffekvarnen. Man sätter helt enkelt en vev här uppe och så vevar man kaffebönorna. Jag måste säga, de gångerna jag har provat den här nu så är jag jättenöjd. Det funkar skitbra. Den här är gjord på ett sånt sätt så att du kan ställa den här mellan 0 och 40. Man måste ju mala kaffe för olika ändamål så att säga. Ska man ha espresso-kaffe, starkt kaffe, då ska det vara väldigt, väldigt finmalet. Ska du ha Presso-kaffe till en pressokanna, en sådan här kaffe, då ska det vara mycket, mycket, mycket grövre malet. När man köper en sån här så finns det faktiskt en lista med
som talar om lite vilka olika grovlekar det ska vara på kaffet beroende på hur du ska använda ditt malda kaffe. Jag har gjort både espresso och jag har gjort presso malet kaffe. När jag har provat espresso stark kaffe, då har jag kört den på 4, så det är väldigt, väldigt fint kaffe. Och det har funkat jättebra. Till den kaffebryggan som vi har här så är det ju när man använder dem här. Och så lägger man malet kaffe i dem. Och hemma har jag en liknande lösning till den espressobryggan vi har hemma. Mängden bönor som denna rymmer räcker till, om man fyller den här 2 gånger, så räcker det hemma till ungefär 5 stycken fulla skopor, kan man säga. Så man får prova sig fram lite där. Men det går ganska mycket bönor i den. Den är inte så stor, ni ser i min hand. Den är inte speciellt stor. Att mala för en kopp kaffe, det går fort. Det går ju under 1 minut skulle jag säga att mala. Och när jag går upp på morgonen här och ska ha min espressokaffe så behöver jag inte så himla många bönor. Och jag har ju liksom börjat måtta i min handflata hur många bönor jag lägger ner för att det ska räcka till en kaffe på morgonen då. Så att man får prova sig fram lite. Men det är ganska kul. Och den här är inte speciellt dyr. Jag kommer inte ihåg exakt vad den kostar, men den är inte dyr. Den finns också på min Amazon-sida om det är någon som är nyfiken på en sån här kvarn för kaffebönor. Jag tycker den är skitcheck. Så den kommer jag använda mycket nu. Den och induktionshällen kommer gå varm om man säger så. Vad har vi med på agendan idag? Inte så mycket egentligen faktiskt. Jag är ju i husbilen nu för att det är ju lite husbilsrelaterat idag. Och jag kände bara idag, jag är så trött på min kontorshörna där jag sitter och redigerar filmer. Av speciellt en anledning, det är att min kontorstol är totalt värdelös. Jag sitter så dåligt där när jag är så irriterad. Och jag köpte den bara för ett halvår sedan på Jysk. Den var inte speciellt dyr, men den var totalt värdelös. Hade jag vetat det så hade jag inte köpt den. Det kändes bra när jag testade den i affären och så, men så när man har suttit i den en stund så kände man ju bara att det här var ju... det var inget bra. Jag skulle egentligen återlämna tillbaka den, men det gjorde jag inte. Och det som är lite roligt, eller komiskt i det hela, det är att för snart knappt ett år sedan, jag får så mycket erbjudanden om samarbete när det gäller olika produkter. Det kan vara vad fasen som helst egentligen. Vilket är märkligt. Bara för att man är YouTubers så försöker olika företag att få en att göra reklam för både det ena och det andra. Och det kan vara allt möjligt. Det kan vara telefoner, det kan vara klockor, det kan vara glasögon. Det kan till och med vara möbler. Och för ett tag sedan så var det ett företag som undrade om jag ville ha en kontorstol och göra reklam för den. Jag tänkte nej, jag ska inte göra reklam för en kontorsstol. Fan vad jag ångrar mig. Jag gör ju inte någon reklam direkt för produkter. Det har ni säkert lagt märke till, ni som följer min kanal. Att jag är ingen sån där regelbunden reklammakare. Det jag kan göra lite reklam för, det är de prylarna vi själva använder och som finns på den Amazon-sidan. För att vi handlar av Amazon själva så att säga. Men jag har inte haft något sådant samarbete med något företag tidigare. Men nu känner jag, och den kontorstolen, den var jättefin som de hade som ett exempel då. Det var en görfin kontorstol. Men då kände jag, nej, varför ska jag göra reklam för en kontorstol? Visserligen, jag sitter ju och gör filmerna i kontorsmiljö kan man ju säga då. Men nu ångrar jag lite att jag inte tog det samarbetet. För jag är så trött på min kontorstol. Hörrni, vi har varit ute och filmat lite grann. Och åkt husbil då. På ett ställe där vi har varit tidigare. Ljusdal heter det. Ljusdals camping. Ett riktigt trevligt ställe. Alltså, vi har varit det 2 gånger nu och vi gillar verkligen det stället. Det kommer en episod då vi åker dit. Så småningom framöver här nu. Men vad vi gjorde då, det var att vi hade med oss dekaler. Vi har nämligen satt på dekaler på bilen. Någon sa till mig någon gång, jag vet inte när det var eller vem det var eller någonting, eller om jag läste, men man ska ju helst inte sätta upp dekaler i starkt solsken. Alltså man kan göra dekaler på alla möjliga sätt, men jag valde att göra dekaler i samma
typsnitt som Francia. Alltså så nära man kan komma i alla fall. Inte ett exakt som Francia, men så nära man kan komma Francias typsnitt. Och så har vi valt att lägga in motorvägen också här i texten. Alltså A1, den här motorvägen som symboliserar ett A. Nästa steg nu är att sätta dit den. Ja, det där är en hel dekal alltså. Ja, det är klart det. Och så ska man dra, när man drar av den tejpen så ska man inte dra rakt ut. Man ska gärna dra i 90 grader så här som man drar längs med bilen. Då lossar det enklast från dekalerna. Ser ni? Det här är viktigast på den här sidan. Tredje gången gillt nu då. Voilà! Fint! Jag måste gå på håll och kolla. Fint. Syns nästan inte att det är en sån här påklistrad. Det ser ut som det hör till Frankrike. Ja, precis. Det blir lite så när det är samma typsnitt också. Jag måste säga att jag blev jättenöjd med de dekalerna. Jag funderade lite grann fram och tillbaka. Hur fasen ska jag sätta ihop de här dekalerna? Alltså visuellt, hur ska de se ut? Vad ska vi göra för något? Hur stora ska de vara? Vad ska vi ha för text? Och så tänkte jag, fasen vi ska försöka ha ett Francia-stuk på det. Vi åker Francia idag. Jag vet inte vad ni tycker, men jag och Carola tycker också att det var kanonbra. Så det är jag riktigt glad för. Jag kan först tacka för alla goda kommentarer i söndagens episod. Så mycket härliga kommentarer. Vi åkte ju igenom det kändes nästan som vi åkte genom en botanisk trädgård där på ett ställe där det var typ äppleträd som var så rosa och så som en allé där vi åkte igenom med husbilen. Det var ju helt otroligt. Det var magiskt att åka igenom det. Jag har aldrig varit med om något liknande. Hörrni, jag tycker det räcker för dagens tisdagstankar och jag tackar än en gång för alla goda kommentarer och för att ni hänger med i filmerna från Europaresan. Det är ju ett tag sedan nu, det är 1,5 månad sedan drygt som vi kom hem från den här resan. Så att, men jag redigerar färdigt allt material, det finns mycket trevligt kvar. Vi kommer in i Tyskland. Sen åker vi tillbaka en sväng i Frankrike faktiskt och så åker vi in i Tyskland igen och sen så blir det Mosel och det blir Koblenz och sen så ska det väl komma lite mer information så småningom om när det gäller våran vinterresa också, hur vi tänker göra där. Goda kommentarer, ni är många som hänger med och det är jag jätteglad för. Glöm inte att prenumerera och kommentera och det här nya hype är också kul. Hypa. Man kan swipa på kommentarsfältet i mobilen där så kan man hypa. Jag tror man kan hypa 3 gånger en film om man känner för det. Eller man har 3 hypningar att använda. Tumme upp såklart. Älskar vi och vi älskar er som hänger med så här långt. Ha det bra. Hej då.